USA har tillfångatagit och avsatt Venezuelas president Nicolás Maduro. Men varför behöver USA, världens största oljeproducent, mer olja? Och handlar allt egentligen om dollarn? Du lyssnar på Världsekonomi. ...2026 har dragit igång, Claes, med stora, dramatiska, geopolitiska händelser, eller hur? Det får man ju säga, absolut. Ska man vara förvånad över den här utvecklingen? Venezuelas tidigare president frihetsberövad i New York. President Donald Trump av USA hävdar att USA nu kommer att, citat, styra Venezuela då efter att ha genomfört denna operation. Och alla pratar om den nya Don Road-doktrinen som vi ska gräva lite i, bland annat i det här avsnittet. Ja, men alltså, det är klart att det var ju inte någonting vi hade i nyårsavsnittet som det vi ska räkna med händer under början på januari. Men det var väl upplagt ändå för det, i alla fall om man lyssnar på liksom, militärpolitiska experter. Om man tittade på den typen av ansamling av amerikanska fartyg som låg utanför Venezuela, så var det ju liksom tydligt att något stort skulle hända. Exakt vad, det var väl ingen som... Jag menar, av de som kunde vara publika visste. Men på det sättet kanske det inte egentligen är så överraskande. Men det är ju onekligen ett stort ingrepp. Men inte unikt i amerikansk historia. Nej, det är det inte. Och jag kommer inte inleda med att fråga dig om hur marknaden har reagerat på det här. Jag kan tycka att det finns så många andra saker att prata om här. Och det är lite så, ekonomijournalistik kan få dåligt rykte med viss rätt, kan jag tycka, därför att det ofta blir det där att man ska rapportera nästan som väderrapportörer om att nu händer det här och då har guldet gått upp och börsen har gått så här och så vidare. För det finns ju djupa ekonomiska samband här som hänger ihop med den här utvecklingen som jag tycker är mer intressant att gräva i så fall i det här avsnittet. Och den ena då är förstås oljan som jag tycker vi tittar på ordentligt, och den andra är dollardominansen i världen och det som brukar kallas för petrodollarsystemet. Så det är de två sakerna som jag skulle vilja prata med dig ordentligt om. Men jag tycker vi får börja ändå i den här Don Road-doktrinen, är ordet i internationell affärspress och har varit det den senaste veckan. Trump sa det här väldigt nöjt, att det här har blivit ett begrepp, och det syftar ju förstås på vad, Claes? Ja, men det går ju tillbaka till, ska vi se om vi får allting rätt här, James Monroe som var president under första halvan av 1800-talet. Och jag tror att doktrinen som han då kom med var väl 1823, så det är långt tillbaka i amerikansk historia. Och han sa väl egentligen, du får rätta mig här, men han sa väl egentligen att vi tar på oss rätten att styra och ställa lite grann i Syd- och Centralamerika, och europeer ska inte lägga sig i. Och den var ju tydligt riktad till europeer som ju såklart hade koloniserat. Britterna främst kanske. Kanske var britterna främst. Sen var, och den har ju liksom då faktiskt, den fick ju också bli förstärkt i början på 1900-talet då av Theodore Roosevelt, som ju liksom menade egentligen tror jag, att och vi dessutom kan lägga oss i även när det liksom inte är uppenbart varför, så sa han inte, men liksom typ när det är saker som vi inte gillar helt enkelt. Och sen har man ju tittat tillbaka på de där doktrinerna, framförallt den Monroe då, och hänvisat till den när man har gjort ingrepp i Sydamerika som ju har varit kanske inte vanligt förekommande, men det har ju varit ett antal sådana under 1900-talet. Så att på det sättet så spelar ju det här in i en, kan man säga, amerikansk tradition, och det finns ju liksom det blir ju tacksamt för Trump att använda sig av den doktrinen, eftersom han också hänvisat till 1800-talet mer än 1900-talet när det gäller hur han vill styra USA som president. Och liksom ja, precis. Han gillar 1800-talet av många skäl. Han gillar tullarna, han gillar ingen federal inkomstskatt som idé, även om de förstås har det, och han gillar då James Monroe-doktrinen. Men det här är precis som du säger en utrikespolitisk doktrin som har radikaliserats med åren, eller hur den har tolkats. För att från början så var det här är ett ungt USA, 1823.
som då säger att Europa ska hålla sig borta från då Amerika, inte kolonisera fler länder i Nord- eller Sydamerika. Och i utbyte mot detta, så det ligger också i Monroe-doktrinen, så ska USA då inte blanda sig i europeiska krig och maktspel. Så att det är någon slags, här är vår intressesfär, vår bakgård. Och ni ska varken kolonisera oss eller saker och ting i närheten av oss. Och sen radikaliseras det här efterhand och då används när man lägger sig i framför allt regimer i Syd- och Latinamerika, och har man hänvisat till det här. Trump har då döpt om, eller det är andra kommentatorer som har döpt om det här till då Monroe-doktrinen, vilket ju syftar på Donald, antar jag. Och det antyder ju att det är en viss skillnad på Donald Trumps tolkning av den här doktrinen och den klassiska Monroe-doktrinen. Stämmer det? Det är en annan bokstav i början. Ja, det är en annan bokstav. Jag vet inte om man behöver det. Tycker att det har liksom... Jag menar, man kan ju gå tillbaka till 80-talet, alltså 1980-talet. Så var det ju... Du hade ju liksom ingreppet i Panama, eller invasionen av Panama, som ju... Den var ju ännu mer omfattande, kan man säga, än vad vi har sett än så länge i Venezuela. Så att i det avseendet så är det ju kanske inte nödvändigt att tänka sig att det här är en radikalisering än så länge. Den är ju, man kan väl säga att den är ju liksom, den har ju typiska Trumpska drag i bemärkelsen att han är ju rätt öppen med att man vill komma åt oljan, att det ska gynna USA. Han hänvisar ju till venezuelanska folket också, men det är också amerikanska folket, inte bara amerikanska nationella intressen, utan det ska komma amerikanska folket till del, vilket är ju liksom väldigt öppet då, liksom, inte bara nationalistiskt utifrån ett säkerhetsperspektiv, utan liksom, kan man säga då, liksom mer ekonomiskt egoistiskt då, som ju kanske inte är typiskt som amerikanska presidenter har använt sig av det tidigare, vad jag tänker. Men kanske inte nödvändigtvis mer säkerhetspolitiskt radikalt, det vet jag inte än så länge. Nej, det har väl mer drag av så här allmän geopolitisk mobbning, får man väl ändå säga. Men det har ju USA ägnat sig åt under historien. Men det är mer öppet. Så tidigare har man ändå hänvisat till demokrati. Man ska demokratisera när man lägger sig i på det här sättet. Nu är man öppen med att det här handlar om olja och det handlar om inflytande. Men även där kan man ju säga att demokrati har ju inte alltid varit... Jag menar, det var väl, man hade ju en inblandning i Chile som vi knappast kan kallas för demokratisk. Och jag vet inte om Panama var det... Ja, det finns både och, kan man säga. Det här fanns ju också i dokument som har publicerats, inte minst i november, den nya amerikanska säkerhetspolitiska dokument, strategin, som jag tror att vi nämnde lite kort i podden när då, kanske främst vad man skrev om Europa då, som var ett skifte i synen på Europa. Men här finns det här begreppet som då kommer från Monroe-doktrinen eller Monroe-doktrinen om den västra hemisfären och liksom att här ska USA ha kontroll. Och den västra hemisfären, det är väl, vad ska man säga, halva jordklotet, alltså väster om nollmeridianen här i Greenwich. Så jag sitter ju utanför London. Så det här är ju ett ganska oroväckande begrepp, inte minst för våra vänner i Danmark, för att i praktiken så betyder det här ju amerikanskt inflytande i Nordamerika, Sydamerika, Centralamerika, Karibien, stora delar av Atlanten och Stilla havet, och Grönland ligger väl också här, och det är ju mycket oro kring detta och hur USA ska hantera det. Det är inte ämne för den här podden, men det här är ett annat begrepp som just nu lyfts fram mycket, inte minst i internationell affärspress. Monroe-doktrinen och det här begreppet den västra hemisfären. Det finns ju en logik i det här i form av att det rimmar ju väl med vad Trump har uttryckt tidigare under den här mandatperioden, även under förra. Och det rimmar ju då väl, och det är ju oroväckande för europeer såklart, att just där inblandningen i Europa ska minska. Det har vi ju sett såklart, alltså involveringen i NATO, men även hur USA hanterar Rysslands krig i Ukraina. Så att det liksom finns ju... bitarna faller på plats, kan man säga. Precis, och de länder där han har varit, de länder som han har varit aggressiv mot under sitt första år, snart hela första år som president, har ju varit länder som Kanada, Mexiko,
Danmark inte då för att Grönland ligger i den här intressesfären och nu Venezuela. Så det är ju en logik, och det är också den här logiken som vi har diskuterat inte minst förra våren, och då diskuterar vi den mer som en hypotes. Är det som Trump är ute efter någon slags uppdelning av världen mellan stormakterna USA, Kina och Ryssland? Där man då tänker sig att alla ska få sin intressesfär där man kan göra lite som man vill. Om man vill liksom gå in i Venezuela, eller man vill ta Grönland, eller man kanske vill ta Taiwan, eller man vill ta en ordentlig bit av Ukraina. Så ska man och få göra Taiwan det. är det snarare Kina som vill ta då? Ja, självklart. Jag menar Kina, och det är inte USA som vill ta Ukraina heller. Jag syftar på att om USA gör det här i Venezuela så är det ju kanske svårare, eller så det finns en acceptans. Om man själv agerar på det här sättet så kan man kanske tänka sig att det kommer komma, att det tyder på en acceptans för att Kina skulle så småningom kanske göra någonting i Taiwan. Alltså hela den här synen på världen som möjlig att dela upp i den här typen av sfärer där varje stormakt får kontroll, och att man då tänker sig att det här faktiskt är en väg till fred på jorden, för att, eller mer fred på jorden, en fredligare jord, för att alla får så att säga frihet att göra lite som de vill inom definierade sfärer. Alla regionala sfärstormakter då? Ja, men precis. Att USA får hantera den här västra hemisfären. Kina kanske får göra lite vad de vill med Taiwan. Ryssland kan räkna liksom Ukraina till sin intressesfär, och så lägger man sig inte i varandras bakgård, så att säga. Jag sa förstås inte att USA ska ta Taiwan. Nej, det sa du inte. Nej, sa jag inte. Nej, men det är klart att det är, Taiwan tror jag tittar med oro, även om de uttryckte som, jag tror att det var någon där som uttryckte att det är en påminnelse om USAs styrka och det är bra för att visa mot Kina, men det tror jag inte är den allmänna tolkningen, utan det är snarare den du redovisar för, att det är nog oroväckande för Taiwan att se den här utvecklingen. Så är det. Den västra hemisfären. Och sen är det ju intressant för att liksom här kan man ju titta då på, om man går tillbaka några decennier, vi ska kanske inte fördjupa oss för mycket i det här, för det är ju liksom mer geopolitik än ekonomi, och det är ju världsekonomi vi ska prata om. Men det är just det att tidigare har man ju hänvisat då, eller om man går tillbaka till 1900-talet, då var det ju liksom Sovjets involvering i Sydamerika och kanske ännu mer på Kuba då, där det liksom var som mest akut under Kubakrisen, men även i Chile så fanns det ju liksom inslag av sovjetiskt inflytande i alla fall som man kunde frukta från USA. Nu är det ju mer Kina. Även om det finns liksom risk koppling till Venezuela, så är det knappast så att USA fruktar Rysslands koppling där, utan det är snarare Kinas inflytande på Sydamerika, och den är ju av ekonomisk karaktär, inte militär. Så därför är det intressant att liksom man möter, kan man säga då, om man ska tolka det så, ett ekonomiskt hot om ekonomiskt världsherravälde med militära medel. För man har liksom svårare att liksom tävla med Kina, i alla fall i den här regionen, med ekonomiska medel. Att liksom skapa den typen av incitament för Sydamerikas stater som Kina har gjort. Så att det där är ju liksom en intressant ny mix, kan man säga. Men det militära och det ekonomiska tenderar ju att hänga samman. Det militära, det ekonomiska och också energipolitiken. Så låt oss nu ta det här med oljan. Direkt rubriker naturligtvis. Det här gör man på grund av oljan. Venezuela har världens största oljereserv. Och då tänker man ju direkt när man ser den här typen av rubriker. Men varför behöver USA mer olja? De är ju världens främsta producent av olja. Ja, och vi kan börja med att säga att Venezuela har världens största oljereserv. Det är ju mycket på grund av att man inte lyckas exportera. Så att man har ju behövt lagra på hemmaplan, för att man har ju restriktioner när det gäller exporten. Så det är inte så att man har valt att bygga upp en reserv, utan den har ju liksom blivit en effekt av ganska låg produktion, men ändå tillräckligt för att det ska fylla på lager. Och det har ju också minskat möjligheten att producera, för till slut har man ingenstans att lagra grejerna. Men nu... Så att varför USA är ju världens största producent. De har ju liksom på ett häpnadsväckande sätt ökat sin produktion under de senaste 20 åren och ligger ju nu omkring 20 miljoner fat per dag av totalt ungefär 100 miljoner som produceras i världen. Och det är ju det är inte långt ifrån dubbla Saudiarabien, som ju liksom är traditionellt då en jätteaktör inom oljeproduktion. Nej. Och det fanns ju någon sorts analys kring det här, att nu behöver USA
inte ägna sig åt den här typen av utrikespolitik som då handlar om att säkra olja, för att man har då genom fracking, alltså de här nya eller relativt nya teknikerna där man då kan få fram främst lätt råolja via skiffer, eller hur? Det här nya sättet att borra blivit mycket mer oljeoberoende, och då så ska vi slippa lite av den här typen av utveckling som vi har sett de senaste veckorna. Har ju varit någon sorts analys som man har lagt på den här utvecklingen där USA har blivit världens största oljeproducent. Ja, framförallt beroendet av OPEC och Mellanöstern då, att det ska minska krigsrisken i Mellanöstern. Precis. Mycket möjligt, det är lite utanför ämnet för den här podden, men för att förstå det här med Venezuela då måste vi komma in lite på det här med olika typer av olja. För att vad USA då främst producerar själva är så kallad lätt råolja som har konsistens ungefär som, dålig jämförelse, men olivolja, liksom ganska rinnande, ljusare, kan nästan vara helt genomskinlig om jag har förstått det rätt. Men vad man fortfarande i väldigt hög grad importerar är så att säga tung råolja som har den här tjocka konsistensen som man kanske tänker på mer om man hör ordet olja automatiskt, alltså som en slags tjock, mörk sirap. Den importerar man fortfarande. Och det är den typen av tung råolja som Venezuela i väldigt hög grad sitter på. Och grejen är att USA, även om man är världens främsta oljeproducent och producerar otroligt mycket av den här lätta råoljan, så har man raffinaderier som är i hög grad byggda för att hantera den här tunga, billigare oljan som man då fortfarande importerar, till exempel från Kanada. Och det är den här typen av tung råolja som de amerikanska raffinaderierna behöver, inte minst för att göra diesel och så vidare, som man då inte har själv. Och den finns som av en händelse i Venezuela. Ja, nej, men det är väl ett inslag. Jag tycker du sammanfattade det bra. Det är ganska omständligt sätt att öka importen av en viss oljetyp. Men det är väl absolut, finns ju där som ett inslag att och inte minst nu när man under senaste dygnet har sagt att man tänker ta hem en del av deras reserver då. Ja. Om du har byggt ett raffinaderi för den här tunga, mörka, sirapslika oljan, så kan du liksom inte bara bygga om det till att hantera den här lätta råoljan som USA idag har väldigt mycket av själva. Utan det skulle kosta för mycket, utan du måste fortsätta importera den här, och den här tunga råoljan är också billigare. Den är viktig för flygbränsle, för diesel som vi nämnde. Så att det här är något som förväntas, om man kan få igång den här, vad man nu vill åstadkomma med den här interventionen gällande oljan, så är det här väldigt bra business för delar av amerikansk oljeindustri. Så det här är bara en vinkel på den här ganska enkla invändningen, ja men de har ju olja. De har fel sorts olja. Precis. Och sen är det ju intressant i det här läget, apropå kopplingen till den globala ekonomin, att vi har ju en situation där det produceras mer olja än vad som efterfrågas, som ju kommer att fortsätta vara situationen under 2026 om man tittar i alla fall på prognoser. Efterfrågan stiger men utbudet stiger ännu mer, och om det skulle bli så under USAs styrning eller på något annat sätt att Venezuela har möjlighet att exportera mer, ja då ligger ju de just nu kanske under en tredjedel, kanske till och med bara en fjärdedel av sin maxproduktion. De kan producera antagligen så här 3 miljoner fat per dag, och de producerar, jag vet inte om det är så här 600 000 eller sånt där just nu. Det skulle innebära då att det blir en ännu större ojämvikt på oljemarknaden, och oljepriset följer under 2025. Och det skulle ju kunna då innebära att det blir ett fortsatt fall under 2026. Och det är klart att det kan ju delvis då vara missgynna amerikanska producenter som liksom typiskt har ganska hög break-even-nivå för att vara lönsamma när det gäller oljeproduktion. Men man får inte glömma bort att Trump har ju lovat väljarna lägre priser, inte minst bensinpriset. Och en stor del av det missnöje som vi ser från amerikanska väljare, där faktiskt Trump är relativt impopulär just nu, handlar ju om kostnader. Alltså att man har liksom inte fått den typen av vare sig inflationsnedgång, men framförallt inte prisfall som han lovade inför valet. Och det skulle han få ner oljepriset och därmed bensinpriset, så skulle det kunna vara i alla fall ett sätt att leverera på det löftet inför mellanårsvalet då, som vi har i slutet på året. Så att det finns ju liksom flera kopplingar här som
ju delvis handlar det då om oljeindustrin, men den är ju liksom inte nödvändigtvis, i alla fall inte de producerande delarna av amerikansk oljeindustri. De kanske inte är jätteroade av att man får ett allmän prispress på olja, även om det är olika typer av olja. Mm. Låt oss prata om dollarn. Petrodollarn är ett annat sånt här ord som det slängs runt med, med jämna mellanrum. Det är det här systemet där man gick med på USA och Saudiarabien, eller hur? Att globala oljeförsäljning skulle göras i dollar. Varför då? Nej, men USA vill ju det och Saudi gick med på det. Det är klart att Varför ville USA och vill fortfarande att olja ska säljas i dollar? Eller prissättas i dollar? Ja, men då är man ju där när man försöker definiera en världsvaluta. Att det är ju liksom flera begrepp som ju tenderar att blandas ihop. Man pratar reservvaluta och ibland används det synonymt med världsvaluta. Men världsvaluta inkluderar ju mycket mer. Reservvaluta, då pratar vi framförallt om centralbanker vill hålla dollar som liksom i sina reserver snarare än andra valutor, för att det är ju det som liksom styr det finansiella systemet. Men sen har vi ju det här med en transaktionsvaluta, att man handlar med dollar. Och det gäller ju tydligt råvaror och inte minst då olja, men även egentligen alla andra råvaror och dessutom varor i stor utsträckning. Och har du liksom om du har din valuta som en transaktionsvaluta, så ökar ju du din makt. Men också, alltså, det får ju en del negativa effekter potentiellt också då, som vi har pratat om tidigare. Men när man i det här skiftet mellan liksom pundet som världsvaluta till dollarn, så är det klart att där vill ju USA vara världsvaluta. Då liksom sa man till de som producerade olja att okej, ni får det här, och i det fallet med Saudi så var det väl liksom vissa militära garantier, vill jag minnas. Tittarna får rätta mig om jag har fel, men som man liksom erbjöd i utbyte mot då att man skulle att priset skulle handlas i dollar. Och på den tiden så importerade ju USA väldigt mycket mer olja. Och de här länderna som exporterade olja till USA, de fick mycket pengar som de bland annat kunde köpa amerikanska statspapper för, eller hur? Det var inte nödvändigtvis kanske en del av den ursprungliga tanken, men så har det ju onekligen blivit. Stora överskott, och sen så har det ju varit dessutom... Vissa personer skulle mena att det här är liksom en naturlig konsekvens av dollarsystemet. Vi har ju pratat om Myron tidigare, som ju liksom ser att det här måste liksom i någon mån liksom rullas tillbaka för att inte skapa den situation när USA ständigt handlar i handelsunderskott, för att det kommer komma liksom den här typen av efterfrågan på amerikanska dollar, och man måste sälja och statspapper motsvarande. Precis. Men vad får det för effekt? Du har en massa länder som då köper amerikanska statspapper. Det är ju ganska bra för USA. Ja, men då beroende på hur man vinklar det här, så liksom blir det liksom automatiskt då en större efterfrågan från USA på varor på ett sätt som man inte kan producera domestikt. Då får man det här handelsunderskottet, vilket ger effekter på arbetsmarknaden där man liksom inte får samma sysselsättningsmix eller kanske ens samma sysselsättning. Och det är ju en del av hela Trumps, i den mån man kan kalla det idévärld, så i alla fall som Stephen Myron då försöker skapa eller försöker förklara. Att dollarn som världsvaluta, i alla fall det sättet som den är riggad just nu då, i alla fall för med sig de konsekvenserna som leder till en utarmning av amerikanska industribasen. Lite slarvigt sammanfattat. Absolut. Frågan som jag försöker leda in på här, lite, inte särskilt diskret kanske. Ja, för att jag fattar inte. Ändå. Du menar att Venezuela ska ses som ett spel i dollar? Ja. Frågetecken. Är det här ett försök att försvara petrodollarsystemet som ändå har gynnat USA på olika sätt? Eller inte? Det är en öppen fråga. Det här petrodollarsystemet har ju utmanats av olika saker. En sak är den här frackingrevolutionen som då har gjort att USA har blivit världens största oljeproducent då av den här lätta råoljan som ser ut som olivolja ungefär. Och varit en nettoexportör sedan 2021 ungefär.
Samtidigt så har vi av Kina kommit fram liksom ett geopolitiskt skifte och man har börjat sälja olja i andra valutor. Eller prissätta den i andra valutor. Det finns inga officiella siffror, men upp mot liksom 20% kan man se liksom, i euro eller yen. Så att liksom den här länken mellan dollarn och oljan har utmanats. Nu gör man det här i Venezuela. Är det liksom... Det här är någonting som liksom antyds lite grann just nu, men jag vill bara lyfta frågan. Ja, men man kan säga att den kan ju spela in på marginalen, skulle jag ändå tänka. Att det är ju Kinas dominans, ja, alltså det är väl möjligt då att alltså Kina har ju fortfarande en hel del involvering i andra länder i Sydamerika, inklusive Argentina då, som ju är en nära allierad just nu i alla fall med Trump-administrationen. Men det handlar ju också om att Kina har ju ekonomiska muskler på ett sätt som man använder dem ju på ett annat sätt än USA. Så att jag tror i så fall att det skulle vara ganska ineffektiv. Ja, du kan säkert ha en poäng där, men det känns inte som det tyngst vägande skälet. Nej. För det här var ju man har liksom andra sätt att tvinga fram dollaranvändning, om det är så, tror jag. Mer effektiva. Vad skulle det vara? Ja, men det finansiella systemet globalt är ju inte minst då liksom väldigt kopplat till dollarn. Och det är ju det också som har liksom bubblat upp i omgångar, hur man skulle kunna använda det för att tvinga nationer att använda dollar. Men liksom även, man kan ju, alltså Venezuela sitter ju i karantän, eller men de är ju liksom i blockerade. Så det finns ju liksom andra sätt. Om man bara är intresserad av det så kan man ju locka med mer värme i den globala ekonomin för att liksom tvinga dem att vara mer dollarberoende på något sätt. Nej, vi får se. Poängen där är väl ändå någonstans bara i grunden att det här med valutasystem och vad som är den dominerande valutan i världen hänger väldigt nära samman med vem som har den geopolitiska makten. Och när man då pratar om att definiera olika geopolitiska intressesfärer på det här sättet som man nu gör när man pratar om den västliga hemisfären som amerikansk och andra delar av jorden eventuellt som någonting som ska få domineras av andra stormakter som ska få fritt spelrum, så hänger det ihop med valutor och inte minst vilken valuta som är världsvaluta. Men där är det lite oklart vad Trump-regimen egentligen vill. Där man har både velat behålla dollarns status som världsvaluta, men också, precis som du hänvisar till, haft personer, inte minst Steven Miran, som har kritiserat konsekvenserna det får, inte minst då på det här handelsunderskottet. Så det är lite oklart vad de vill där generellt. Ja, svagare dollar tror jag de vill. De vill ha en svagare dollar som alltså fortfarande är världsvaluta. Ja, det skulle jag tro. Ja. Okej, vad ska man följa då framöver här? Det här är en utveckling som sker just nu i realtid gällande geopolitiska, det geoekonomiska och förstås Och då måste man ju få säga någonting om marknaden, eller? Ja, nu får du säga något om marknaden. För den är ju ändå, som brukligt är får man säga, den brukar ju inte påverka särskilt mycket av den här typen av händelser som ju i efterhand kan anses vara liksom jättestora till och med, men som är svåra att dra slutsatser av. För att Venezuela som ekonomi är ju inte betydelsefull som oljeexportör, inte insignifikant om de skulle få upp sin produktion och exportera liksom, i den utsträckningen som de kan. Om de skulle få det så skulle det påverka oljepriset, men mestadels oljepriset och inte så mycket mer. Så att vi har ju sett viss fluktuation i oljepriset både upp och ner egentligen, och nu kanske framförallt lite ner, men inte på något sätt som gör att det liksom får stora ringar på vattnet. Så att det är ju liksom inte oväntat att det här inte blir, hur geopolitiskt dramatiskt man kan tycka att det är, inte får, det blir liksom ingen splash i marknaden så här i början på året. Nej. Nu byter vi ämne. Allt som glittrar är som bekant inte guld. Priset på silver har ju rusat på sistone, Claes. Har du några åsikter där? Det är många metaller som har rusat i pris. Guld tidigare och silver ännu mer på slutet. Ja,
Det pratas mycket om hur mycket silvret har gått upp och det är lite samma skäl som driver upp guldet delvis. Vi ska gå in på det här, men guldet det är ju någonting man så att säga rör sig mot när man är rädd, eller hur? Ett mått på rädsla, på geopolitisk oro och så vidare. Men nu har silverpriset gått upp till över $80 per troy ounce. Troy ounce var vi inne på i något avsnitt hur mycket exakt det var. Det var ett väldigt gammalt medeltida mått på, inte alla metaller men på guld, på silver i alla fall. Jag kommer faktiskt inte ihåg hur mycket det var. Ni får kolla upp det i vårt guldavsnitt. Men det här är nästan 3 gånger så mycket som för 1 år sedan. Och överglänser då nästan guldets snabba uppgång under förra året. Så det här är någonting, båda de här ädelmetallerna gynnats av att investerare vill skydda sig mot politisk oro, inflation, valutor som man oroar sig för ska kollapsa. Man kan ju bara säga då att det är de traditionella drivkrafterna, men det är inte helt uppenbart när det gäller marknaden i övrigt, för vi har inte sett att inflationsförväntningar då har ökat eller andra typer av rörelser som man skulle förvänta sig om det där var de egentliga drivkrafterna. Så att det är lite luddigt. Lite luddigt och precis, och det är någon slags väldigt abstrakt rädsla för liksom att valutor helt ska kollapsa för att stater helt gör ganska galna saker med dem som ofta får folk att gå till ädelmetallerna. Men vi ser inte det i övrigt kan man säga. Det här sker inte, men rädslan finns där. Hur som helst, silver är till skillnad från guld en metall med lite av en dubbel personlighet. Jag tänker då på att guld använder man ju till vissa saker. Man har den i centralbanksvalv, man gör smycken av den och så vidare. Men silver används i mycket större utsträckning inom industrin. Så att de här ökade silverpriserna får faktiskt implikationer till exempel för solcellsbranschen. Så det är lite intressant. Kan det här då, kanske en dum fråga, man köper silver för att man vill skydda sig från inflation och då driver man inflation för att man gör det dyrare för de delar av industrin som behöver silver. Ja, men det skulle jag väl ändå säga när det gäller den typen av inflationshedge då som den här typen av ädelmetaller är skydd mot eller anses vara. Då skulle jag ändå säga att det handlar ju om inflation som är inte liksom 5-7% utan snarare den här inflationen blir väldigt hög. Så tycker jag man ska tänka på det i alla fall historiskt, att det är liksom snarare ett skydd mot att man får kanske någonting, liksom en kollaps i valutor. Eller, Weimarrepublikens mer åt det penningpolitik. Hållet, mer så än att det är just liksom att man får den här typen av inflation som vi är vana vid. Så att, jag skulle säga att det blir inte riktigt den typen av ond spiral ändå. Vad menar du nu? Jag förstår inte. Ja, men det är just att om man trycker upp silverpriset så stiger inflationen på grund av att det är insatsmetall i vissa industrier och då blir inflationen ännu högre. Så att om det var det du var ute efter. Ja, men säger du att det kan bli så eller att det inte kan bli så? Jag tror inte det blir så. Nej. Det är dessutom trots allt en väldigt liten del av KPI som är silver. Silver, okej. Hur som helst, på detta tema, det väldigt höga silverpriset. Veckans lista, 3 skäl till varför silvret är guldets stökigare kompis. Och då är liksom tesen att guldet är den etablerade metallen som man har i sina centralbanksvalv medan silvret kan bete sig lite mer hur som helst. Okej, bevis nummer 3. Den indiska bröllopssäsongen kan faktiskt driva silvermarknaden. Runt 2010-2011 sammanföll 3 saker i Indien. Man hade inflation, man hade svag valuta och man hade också bröllopssäsong. Och det är väldigt populärt, inte bara i Indien men även i Kina med smycken, mynt och gåvor av silver. Och det här gjorde att det här ledde till en enorm ökning av Indiens silverimport. Och att man faktiskt påverkade världsmarknadspriset. Och det här var delvis då miljontals småköp inför bröllop och högtider. Så det här är ett pris som inte bara rör sig för att hedgefonder eller andra handlare gör saker, utan det kan också påverkas av vanliga guldsmedsbutiker och när det då är bröllopssäsong. Det är stökigt. Det är stökigt.
Det är stökigt, svårt att förstå sig på. Ja, plats nummer 2. Silvret är guldets stökiga kompis. Warren Buffett köper 20% av världens årsproduktion. Kommer du ihåg det? Det var ganska länge sedan. Det kommer jag inte ihåg. Han gillar silver. Han gillar silver mer än guld, tror jag. Men 97-98 så gick han plötsligt in väldigt tyst och diskret. Ingen stor presskonferens, inga memes, utan han bara köpte utan att annonsera varför på Reddit, som man väl gör nu för tiden. Pratas mycket om silver där. Köpte jättemycket, motsvarande runt 20% av världens årsproduktion. Man fattar inte riktigt varför. Sen sålde han lugnt några år senare, typiskt Warren Buffett. Men marknaden blev förstås nervös och det blev mycket spekulation bara för att varför går han in så här stort? Så att liksom extremt stor trade. Och Buffett gillar silver. Gillade i alla fall. Gillade i alla fall, precis. Men det är också lite stökigt att gå in och ta en sån här jätteposition. Plats nummer 1. Silvret är guldets stökigare kompis. 2 bröder försökte köpa hela marknaden. Det här är lite klassisk finanshistoria. I slutet av 1970-talet, så kallade Hunt-bröderna, de hette Hunt i efternamn, Herbert och Nelson, de hade ärvt massa oljepengar, var väldigt oroade för inflationen och olika saker och bestämde sig för att gå in och köpa 2/3 av allt privatägt silver. Så nästan hela marknaden. För att man trodde att det här var vad som behövde göras för att skydda de egna pengarna från just osäkerhet och inflation. Men det slutade väldigt dåligt för att det blev allmänt kaos och börserna tvingades ändra sina regler över en helg så att man inte skulle kunna göra något sånt här mer. Så att dramatisk historia om silver där. Och hur gick det i själva positionen? Jag tänker att det gick jättedåligt. Ja, det måste ha gått dåligt för att det var ju nästan toppen av på toppen av inflationen, och sen var det ju ändå 80-talet med inflationsnedgången. Ja, men de var typiska såna här som schablonbilden för de som tar väldigt stora positioner i ädelmetaller eller pratar om att de borde göra det. Att de här 2 bröderna var liksom väldigt oroliga för att valutor skulle kollapsa och liksom värdet av allt annat skulle falla, och då tänkte man sig att silver var det som man behövde hålla. Men det gick så att säga väldigt dåligt. Så att, men det här är i alla fall 3 skäl till då att guld är centralbankernas etablerade metall, men silver är då folkets, spekulanternas, industrins och även ibland Warren Buffetts metall, och det gör att den beter sig lite konstigare, för det måste man väl ändå säga att den har gjort. Alltså båda har varit rätt extrema här under senaste åren. Så att det är nog många som har kliat sig på huvudet, kliat sig i huvudet. Kliat sig i huvudet och funderat på det här. Ja. På guldpriset under 2025 också. Ja, precis. Nej, men precis. Ja, olja, ädelmetaller, nya utrikespolitiska doktriner som bara kan vara gamla utrikespolitiska doktriner med nya namn, vilka också bara kan vara geopolitisk mobbning i finare kostym. Vi får se. 2026 har i alla fall börjat dramatiskt. Vi kommer försöka tolka, kommentera, förstå utvecklingen här varje torsdag i världsekonomin. Det här var årets första avsnitt. Vi ses igen på torsdag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.